Hej! Här är en walkthrough av ett album jag har gjort. Pappret är från Stamperia, heter Steampunk Spells. På insidan av pärmen började jag dock med att sätta pappret upp och ner, men det syns inte så mycket. Sen har jag gjort sidor. Tre styckna med olika flikar på. Så att det blir ju betydligt fler sidor innan man är klar. Jag började med att göra allt från cardstock från Nina. Och sen har jag färgat in allting med Distress Ink Ground Espresso. Här ser vi albumet igen. Här har jag dekorerat. Och på insidan har jag också då börjat sätta dit foton. Och fotorna är från olika Halloweenfester eller spök- eller godispromenader som ungarna har gjort. Och alla dekorationer, förutom pappret då från Stamperia, är olika dekorationer från Tim Holtz. Bland annat då Ephemera-sättet som heter Halloween. Några av sidorna tycker jag papperna var så fina så att där vill jag inte ens sätta någon bild. Så det här var lite inspiration. Jag hoppas att ni blir sugna på att göra album ni också. För att visst har ni väl, liksom jag, jättemycket papper hemma. Ha det gott!